Köpt Hornbachs styrdator till bevattning med 4 stycken automatiska ventiler. Enkel att ställa in. Verkar funka bra. Lite dåligt beskrivet på nätet, men ska testas nu när vi lagt gräsmatta. Styrdatorn strömförsörjas med 2 stycken AA-batterier och sen ger den ström till magnetventilerna via en kabel. Ganska kompakt enhet. Hittar inget liknande någon annanstans. Specialgjord för Hornbach. Ganska kul tycker jag. Ganska billig. 399 för styrdatorn som kan styra upp till 4 ventiler och 4-ventils magnetventilspaketet kostar 329 på Hornbach. Ja, prisvärt. Inget märke jag precis hört talas om, men vi testar. Ganska skönt klick i knapparna. Ja, min utkastare sitter lite lågt, men det funkar. Det verkar funka bra. Inte ha någon speciell begränsning i flödet.